Tjenare, tjenare. Gud vad mysigt med stream igen. Min plan idag är att jag ska klara av det här spelet. Kolla Erik, kaffemuggen är framme. Nu ska vi bara komma ihåg alla knappar igen. Spelar ingen roll att det gått 2 dagar, jag glömmer allt ändå. Det är helt rätt pappa liksom. Det är där man måste hantera saker för the greater good i galaxen. Det är ju det korrekta svaret här. Kommer ju remake nu. Eller remaster eller vad vi ska kalla det. Ja, just det. Här har jag redan gjort det. Då ska vi vara senast. Aj! Oh! What? Tack! Eller? Är det där en riktig eller är det där? Jag kan inte riktigt se. Fick inte upp någon... I don't know. Nu ska vi försöka komma ihåg vart det var vi skulle gå också. Upp här va? Ja, precis. Det var en slash Mia. I don't know. Kaffe, kaffe. Jag tror att det är ju nära på att bli en sån här kickban, it's all in the mind. Det är bara någon som håller på och hämtar till sin kanal, skulle jag gissa. Nej. Var det inte hit heller? Måste vi tänka ut vart det helt säkert det var vi skulle gå. Skiter i dig då. Ja, jo, vänta nu. Hit är det jag skulle ge. Yeah. Du är där uppe som håller på. Ner med dig. Jösses vad stryk jag fick. Det är riktigt fläskigt svärd. Jag hade lite väl fläskigt svärd tyckte jag plötsligt. Det huvudet har vi inte stoppat hit än. Då gör vi det. Statue head, statue head. Tjenare! Tjena, tjena. Undrar om det finns något mer att göra i det här rummet. Det här är något konstigt. Det är ju en sån... handske som jag har. Det kanske är så att jag ska ner dit där man ska stoppa in sitt svärd. Så det är Florites som bara var collectibles visade sig. Då sköt på honom. Stronk. Much stronk. Nej, jag har redan hållit på med honom. Ja,
Men, helvete som ni ska greja. Hit med då. Jag tänker ju att jag ska hit. Ja, ja, jag vet, jag vet, jag vet. Jag har ju den. Nej, inte den. Den! Skulle vilja ha lite mer liv. Nu när jag plantade bort så mycket liv innan jag liksom hade lärt mig spelet igen. Så. Liv ska du ge mig, inte massa jävla rött. Så. Nej, det fort. Det var ju en dubbel sån. Jag tror det var där jag gick in förra gången, skulle jag gissa. Keyhole is broken. Det var där jag sa ner dit ändå då. Just det. Jag måste byta vapen på den där. Den tar vi. Och det är dags att fläska upp ett vapen i level 3 också, va? Ja, vi kör den här. Vindvapnet. Your final journal. På något sätt tror jag inte riktigt på det. Okej. Hallå, Isan. Vad går hit då? Det här är inte alls bra. Sen känns det nog som att jag vill ha mitt sånt svärd, va? Oh. Rövarna. Slå då. Jag har lite liv där i alla fall. Det är bakgrunden, ja. Mm. Någon dag. Någon dag ska vi titta på den. Finns lite allt möjligt i den samlingen. Japp, där vi har tittat på redan. Och där var en sån. Så jag tror inte det var någonting mer här. Teaset. Lucky to. Kameran är inte så farlig oftast om den inte fastnar bakom fienden, vilket den har förmåga att göra.
linjerna alltså. Ja, nu när du är ensam är det lugnare. Då kan jag bara vänta in dig. Slå då. Kom igen då. Kom igen. Och så fick jag inget liv. Så har vi en till sån till över här. Härliga fan. Gör vi så. Förra gången så sprang jag upp här. Så jag vet ju vad som finns här uppe. Jag tänkte att hoppningsvis så kanske det finns en save här någonstans i närheten. Typ här inne. Nej, här fanns det bara fisk. Tjena, jo, jag tycker det är ganska kul, måste jag säga. Åh, vad är det ni för konstiga? Kan inte bara hitta en savepunkt? Hur långt som helst. Nu går vi tillbaks och så gör vi rätt. Jag ska gå längst upp i det där huset. Ja, då kom du där också. Undrar om de sitter ihop det andra sånt stället jag såg. Pilar. Så bara vill ha den här. Bra, mycket liv där. Det gillar vi. Ta den. Okej, den ska vi ta. Ching ching.
Och då är vi utanför det fulla radarutet. Ja, ja, ja! Fick jag inte vad det nu var som... Superslaget som bara händer ibland. Den som är one-time-grej. Som jag tror det var bara en upgrade generellt. Som inte var det. Där blänker det någonting. Vi ska använda en power jewel. Sen verkar det som att det är det enda som finns här. Uppe. Ja, alltså, malplacerade savepunkter. Capcom var ju fan bäst på dem på 90-talet. Eller även 00-talet i och för sig, men... Capcom för 20 år sedan var inte så bra. De var ganska elaka, så kan jag säga. Tomt och bra här. Och här med. Ja. Då ska vi se då. Våga då. Lugnt metodiskt bara, så funkar det bra. Nu är han osynliga mannen här, tror jag. Okej, vad gör du? Ja, du är så där. Aj. Nej, jag backar. Block. Så. Det är mig. Hittills har det inga vanliga fiender, några unblockable attacker i alla fall. Några bossar har haft det. Så de dryga sig fortfarande. Där. Ser vi med något gött. Åh, det är det de är till! Ja, då har jag missat en sån. Det är inget annat här ute i vattnet eller så, nej. Vi går upp här. Klättra på. Ja, där är du, Tråkmo.
Slå då. Så, ingenting här bakom vattenfallet, nej. Ja, men tack. Kan man göra så här, tro att jag kan byta vapen och ladda upp. Nej, den hade fullt. Och den hade fullt. Okej, alla vapen är fullt. Tänkte man kunna byta vapen där och låsa upp. Eller ladda upp med magi på alla ens vapen. Medicin kan nog vara bra att ha. Which is a container that can be used to fill the gauntlet with souls. Ska vi se här. Inte den. The Gauntlet of Ogres. Skulle kunna... Det var det. Fyrkant som sån. Den finns ju inte med. Det kan ju vara det som står där. Okej, vad exakt? Which is a container that can be used to fill the gauntlet with souls? Det är nog det som saknas där. Bok 3 utav detta. Ja, det får väl vara vad det är då. Vad ska vi enhänsa då? Svärd kanske? Svärd! Yeah! Maxat svärdena. Än det andra då? En herb kan bli enhanced till en medicin. Tjena Martine. Det går fint skulle jag säga. Men det vill man ju. Aha, och det kostar en som behållare. Då är jag med. Du vet, arrows och bullets, jag har ju inte ens rört det. Nu tar vi en save. Och titta, jag har 3 stycken horn på mitt svärd. Ska vi se. Vi går ner för trappan först och se vad som finns där. Det finns något så mycket som en florit. Nej. The turret on the other side. Hur är det själv, Martine? Ja, jag var tvungen. Antagligen får jag spela som tjejen igen, för då kommer jag kunna gå på de där.
Vänta, nu gör vi så här först. Om den rummet nedanför mig här, alltså söder om det är nu, är rummet där där vattenfallet var, då ser det ju definitivt ut som att det finns någonting till höger. De gula här är ju såna där som jag måste vara tjejen för att dyrka upp. Nej, jag vet inte. Jag har inte så bra koll på storyn om jag ska vara ärlig. Det är demoner och skit, och så finns det The Clan of Ogres som försöker motverka demonerna, och de har gett mig den här gauntleten som gör att jag kan ha lite magi och stuff. Och sen så finns det massa grejer man kan läsa typ i Resident Evil Fashion ungefär. Men det har jag valt och bara trycker förbi. För så kör vi idag. Can't turn back now. Ibland har man såna dagar där man inte vill spela. Orkar inte spela. Mm-hmm. Är det fight nu, eller? Kom igen, jävla arachnids. Det kanske är Zergs. Mm-hmm. Kommer du också? En mucka. Ja, men eller hur? Nu ska vi se här. Jag kan gå till vänster på kartan. Vi ska testa det. Springer jag rätt nu? Menar du in här? Nej. Menas det här? Ja. Har jag något här att göra egentligen då? Nej, det har jag inte. Vi går härifrån. Shinobi Kit. Här då. Nu är jag inne på det här där jag inte har varit innan. Ska vi ta och kika i den här. Kunai. Åh, växer örter. Det här är ju motsvarande rum som jag var i förut. PS2 stämmer bra. Jag vet, jag råkar trycka. Okej. Vi checkar här bak. En bok. Den andra apokalypsen. Ja, det är typ sån här story. Det är demonkungar som föds och skit händer. Ja, ja. Ja. Det är det enda som fanns här bak.
en jävla bok. Jag skiter här då. Jag går ut och slår insekter istället. Ja. Dumt. Känner vad kit, vision, staff. Jag behöver. I need to. Härifrån då. Rakt över bara. Skiter i er. Hon kan ändå inte få några grejer. Alltså några såna här röda grejer som jag kan köpa saker för. Hon kan inte plocka upp någonting, så det finns ingen anledning för mig att slå några fiender. Ja, jag hoppas bara på att det blir ett vettigt Mass Effect. Jag vet inte riktigt, jag har inte så jävla mycket förtroende för BioWare just nu, om jag ska vara ärlig. Eller det är väl EA, kanske jag ska säga. Nej! Håll på! Det är karta. Karta säger Quinn här. Men en sån jäkel som henne. Ingen lust. Flytta på er. Frågan är, det är liksom... Jag vet inte fasen riktigt. Det känns som att alla de som var gamla BioWare-folk som gjorde alla de här kända spelen som alla älskar, som Dragon Age och Mass Effect och sådär, de är ju inte kvar. De har ju dratt. Det känns väldigt så här corporate också, att nu ska vi ha Mass Effect, för det vill vi ha, så vi beställer rätt, och sen så kanske det byggs igenom finansiellt mer än det är kärleksbarn, liksom. Green ink. Det vill säga, jag behöver en grön nyckel. Men sån har jag ju inte. Så här var det förra gången jag spelade som henne också. Att spelet beter sig weird. Det är lite skakigt och sådär. Ja just det, de skulle ha ett anthem-möte också, ja. To be or not to be. Nu strösslar de med savepunkter. Jade Empire, ja. Det ligger faktiskt på en sån här jag skulle vilja spela det någon gång lista. Mest är det button mash. Det finns en blockknapp och sen går det att göra lite olika moves, men jag har inte pillat så jävla mycket. Det går väldigt bra att bara blocka och slå. Det finns en sån stance-knapp. Så. Som gör att jag kan göra lite olika moves. Men... jag har inte riktigt hittat någon funktion på det. Ja, precis. Och Knights of the Old Republic är ju i princip föregången till Mass Effect.
Nu kanske jag kan klara det där pusslet som var där borta, med den texten. Maybe. Oj. Stanna där. Egentligen så vill jag också spela klart, eller spela Andromeda. Jag har bara spelat lite grann. Mest för att alla sa att det var så jäkla dåligt så vill jag inte lägga all min tid på det. Men det är Mass Effect liksom. Kanske vill spela det, men jag vill spela så mycket. Tackar jag emot för. Alright. Vi ser, fanns det något utanför här? Ja, det är en dörr precis utanför som jag inte har varit i. Vi ska gå dit först. Mystisk låda. Kan man gå runt? Jag kan väl säga att jag har känt på Andromeda bara. Men jag började aldrig spela det ordentligt. Så nej, jag har inte börjat och inte avslutat. I need to figure out the locking mechanism. Det kan ju vara så att jag behöver vara Elsnubbo här. Och hans grejer. Jag tror att den här pilen är till för den här mega pilbågen jag hittade. Great bow. You will need an arrow that can match this bow. Precis. Vi lägger tillbaka den helt enkelt. Kan man öppna den här nu då? När det... Nej. Ja, ja. Stanna där. Vi tar väl och klättrar upp då. För den här stegen. Vad är det värsta som kan hända? Massa dumma saker kan hända, men... Åh nej, det är en sån här låda man måste vara smart på igen. 7 försök, helvete vad jobbigt. Vi tar med den. Vi behöver också göra... Det var inte rätt. Precis, ryktet är intakt. Viktigt. Klurigt. Tänkte jag fel. Mm.
skruvar alltid så, ja. Är det någon som ser den? Jo, musiken är all over the place. Ibland är det jätteglad musik i så här dödsallvarliga scener. Jag tänker att 7:an och 8:an behöver vara komma bort till höger. Okej, 1:an och 5:an är rätt nu. Fyran ska bort till höger och... Där är det rätt. Ja. Jag tror att ni förstår vad jag tänker här. Nu sköt ner varandra. Så han ramlade av. Nice. Om jag tar den. Så lägger vi dit den här decorated arrow, som är för tjock för att användas på riktigt. Nämen! Låste den upp sig också. Och grön nyckel. Innebär det att jag måste klara det pusslet? Tro. Det var där borta en grön var. Jaha, det fanns ingenting mer här. Okej, så gör jag. Om jag förstår det rätt så måste jag klara det pusslet för att komma vidare i spelet. Precis, shotgun-pusslet, eller pussel och pussel. Nej, händer det igen. Vinkel. Yeah.
Green Key. Går ner. Det är väldigt schysst. Ibland är de schyssta i det här spelet. Ibland är de inte schyssta. It's a boat. Take it. Så nu sammanstår de båda två till det här huset där borta. Så vad har hänt med L-snubbo? Jag vill inte spela nya spel. Jag trivs med att spela gamla spel, så det kommer jag nog hålla mig på ett tag. Fast jag spelar nyare spel ibland. Jag spelade till exempel Doom Eternal förra året. Jag blandar lite. Resident Evil 8 kommer jag ju spela. Ej, Paco, vad tänker du på? Mere human. But you are late. Our dark ceremony is starting. Yumamaru will be sacrificed in front of Princess Yuki. No! Princess Yuki cherishes Yumamaru. If he is sacrificed in front of her, her sorrow will be... Det är faktiskt det här spelet vi spelar nu. Det hade jag inte riktigt på backloggen själv, men det är ju ett önskemål från pappa Alexson här i chatten. Granted, our lord Nobunaga more power when he drinks it. Det är så jag belönar mina trogna följare. Då får man välja spel då. Nej, jag har inget PSVR längre. Det gick ju sönder. Svampriket spelar som vi gör i sönder. Aj, aj, aj! Hör du? Kom ner hit. Jävla stekel! Här, så. Aj, aj. Kan inte se för mycket. Liv. Hämta allt liv. Yeah.
Aj, aj. Nu tar vi lite medicin tror jag, på det. Fullt också. Sweet. Nej, jag missade fel. Den skulle inte gå där, den skulle gå på henne. Det här. Ja, nu måste jag ta medicin igen. Tornado är nog kanske nice, ja. Ja, jag tror faktiskt att det är Ragtide-drottningen här. Det är inte så här då.
Hur skjuter man med den här jäveln? Det vet ju inte jag än riktigt. Hur skjuter man med skjutet? Jag har inte kommit på det, vilken knapp man gör det med. What? Hur fanns den då? Där, träffade. Jävligt. Vänd på dig! Vi får köra reset och försöka hitta någon att träna på. Ja, den är lång för jag kan ju inte skada henne. Jag vet inte fan hur man gör. Jag vet inte hur man skjuter. Kan inte någon titta hur man skjuter? Det skulle underlätta ganska mycket. Men du! Unskippable cutscenes.
Watch out! Nope. Det fanns i options innan spelet börjar, men jag hittade ingenting i menyerna. R3, det är ju där man kollar på kartan. Nu har vi equipat den. Okej. Okay. Ah, nu är den istället för någonting. Jag vet jävla hålla på ända fram och tillbaka här då. Närmare. Nu kommer du. Nej. Åh, kan jag byta?
Hur då? Nej, jättejobbigt att höra på att mecka med det här nu. Här på R2 så är det ju helt runt. L2. Bra, den går... Nej, det händer ju ingenting när jag trycker på den. Jag missade. Det här är ju inte spelet på sin bästa styrka, alltså. Det här är första gången jag spelar spelet. Gud vad trött jag blir på det här. Ja, ta ihjäl mig istället då. Ja, det här med jag lurar ut hur man skjuter. Det är bara att så måste jag gå in i menyn och byta tillbaks. Men jag kanske kan byta till svärd när jag håller på R1 kanske. Vi testar igen. Och jag kan ju inte testa med henne heller, för hon har ju inte såna vapen. Så är det här med unskippable cutscenes. Hopping. Det kan vara så att jag kan byta till svärd med L2 när jag står i R1 stance. Kanske. Det funkar inte för R2 är 180 graders vändning. Men det kanske funkar om man står i stans. Who knows?
Princess Yuki. No! Princess Yuki cherishes Imamaru. If he is sacrificed in front of... Eller så är det så att det du hittar nu är för remaken. Making her blood its most delicious and strongest. Hallå! Erik, det kan ju vara så att du tittar på remaken som kanske har lite så här quality of life-grejer så du kan förändra sånt här. Nu gör vi så här för att slippa se alla de jävla cutscenesen igen. Nu sätter vi en save state här. Så. Så börjar vi och hacka lite. kanske ska ta och... Så istället. Ja. Träffade! Vi får till en till här, ja. Fäste den här igen. Det gäller den egna. Men ändå tycker jag ändå att vi har liksom bunkat in ganska bra på henne. Pappa har liksom, det är precis det jag gör. Ner med tornado och sen blixt. Fast nu har jag ju typ slut. Eller nej, jag kan nog dra på en till så här.
Dryg ju bara förnamnet här också. Jävla pilar och skit. Bara svärd kör vi här. Var det sista bossen? Det kan inte vara det, va? Vi har inte sett någon annan skurk än den där dock. Kaede. Hang on, Kaede. Hang on there. Vi ska fixa det här. Måste klara sig. Eller? Rest here for a while. Ja just det, de är inledningen på spelet, ja. Mm. This nightmare must end. Now! Save you. Let's do it. Nej, här händer ju ingenting. L2, R2. Det händer ingenting. Okej, nu har jag ju dem, men jag kunde inte använda dem. Vision staff vet jag inte heller vad man ska ha till. The one who has this staff can see the glowing fluorite. Aha, så har jag den så ser jag att det glänser i marken. Däremot så vet jag inte vad det här är. Hear the deceased. Just det, de som har en sån här spökegrej runt sig kan jag ju faktiskt prata med. Det stämmer ju. It all makes sense now. Så här, att jag kan prata med dem. Så jag bara, tja. Vad säger kartan egentligen då? Inte vidare mycket.
Vad är det jag inte har tagit? Just det här konstiga stället. Jag hade glömt det här. Japp, visst, hitta en väg igenom så fort som möjligt. Men nu är det väldigt peppig musik. Ner med allihopa. Du jobbar också. Ajje. Synt-trumpeten, bästa trumpeten. Där. Ja, där uppe är du, ja. Tog mina souls där borta. Du är ditt äckel. Och ja, jag kommer kalla det för souls. Det är typ souls. Så, vart hän ska vi gå då? Aj, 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 aj. Sprattel-Jocke! Vem är egentligen Sprattel-Jocke? The original Sprattel-Jocke. Vem är det? Joakim von Anka. Ja. Kanske. Jag ska ju garanterat inte hit, alltså. Vad är det mest omkring du känner?
Nå, det här var länge sedan det blev en sån. Första gången DuckTales alltså. Det är trevligt spel. Spring, spring, spring. Här ser det fortfarande på kartan ut som att det går att gå. Ja, hur missar jag den här? Ja, det är en ny layout på den här också. Mm. Gud, jag måste ju få upp tvåan. Nej, det blev fel. Det gör vi om. Där. Fyra. Jag vill ha femman. Mitten. Och Great Armor! Great Armor måste vara bättre än Holy Armor, va? Vi säger det. Var det värt att gå hit ändå? Här tänker jag att jag skulle kunna... Alla är fulladdade faktiskt. Normal sword. Ja. Kanske jag kan få upp den här också nu. Which is a container that can be used to fill the gauntlet with souls. En container alltså. Jag borde ju kunna klara det nu, för nu har jag alla. The gauntlet of ogres has been created to defeat the demons. The gauntlet absorbs the demon's souls, supplying it with power and energy. Container alltså. Står inget om det där. The demon's power survive the clan with great... When the demon's power survive, the clan will gather in the chasm of dimensions that lies between times. It is here that they will inaugurate discussions. A dragon orb, which had been enhanced with a demon soul, may help the one who owns it. A dragon orb då bara? Ring sån där. Nähä. A demon's soul då? Är någon som greppar det här eller? Tror du tror på Dragon Orb bara då? Okej, den där och den där.
Snyggt. Nej. Kanon svaret så kanske det är lite tråkigt, men vi kan ju klura ihop. Men nu var det, sa ju faktiskt pappa Alexson rätt. Det var man, bara att man skulle köra lite ogrammatiskt och bara ska man inte ha med. Såklart. För så är det ju. Vi kan ju ta en hälsa lite. Så kan man göra. Bullet så här skitgrej. Jag tror att jag har sparat sen bossen, men jag tänkte spara här. Kan jag ta den här vägen, tro? Nej, det finns ingen båt här. För bossen är död. Jag har åtminstone fixat och hämtat allt jag behövde. Och ny armor. Precis, Rachna är queen. Dödens död. Så, härifrån då, där är jag uppe jag varit. Precis, kokt och stekt. Ah! Din tölp! Och här borta har jag också varit. Men... ja, det kan jag ju inte. Jag kan inte krossa den rivern. Ja, den ninja-jävel. Tack, lite liv på det. Så, nu har jag varit på den delen då. Där är det done. Skulle ju kunna checka läget här borta. Jaha. Den här tänker jag på, till exempel. Den vill jag plocka. Ja, Lord Nito, ja. Håller med. Gjort. Kokt fläsk känns inte som att det är så gott, va? Jag tror jag vill ha mitt fläsk stekt. Jag är inte så glad i slibber-slabber mat. Jag äter typ allt, men jag har lite problem med konsistens. Jag tycker inte om slämmig mat. Det här är det kört, eller? Yeah.
Men du pappa liksom, vart är jag ens på väg? Finsk fil? Vad är det ens? Broken, det var hon som kan gå dit då. Och här finns väl inga fel, eller? Så kan det gå. Snorlobbsfil. Jag tror jag skiter i snorfilen. Vänta nu. Här då. Nope. Finsk film istället, ja. Jävla vev. Där nere ska jag inte gå, för där kommer jag ju, vet jag precis vart det kommer. Fel är det. Det är ju bara astråkigt. Ja, jag har inte varit här nere på länge. Åh, oh, titta, här finns en sån här. De gjorde en... The Gauntlet of Ogres. Sån. Var det den? Flames. Jag kan köra flames. Ja, det är ju här igen, ja. Här var det boss en gång i tiden.
Så! Massa plus plus. Men det här istället hjälper inte mig någonting. It's broken by the monster. Man kan tycka att blå LG är magiskt, men jag kunde inte göra någonting med den. Vad står du och... Jag tror att det är något! Det var ju här jag var efter bidrottningen. Och här ligger hon. Där var du, ja. Jag vill inte prata med dig. Jag vill inte åka med dig heller. Någon får jättegärna ge mig lite ledtråd på vart det är. Ska ta vägen. Men det är inte The Dark Realm, det vet vi ju. Nej. Dra bara. Till save. Nu gör vi så här. Nu går vi hela vägen tillbaks. Till start. Så checkar vi läget här borta och ser om det finns någonting som jag missat. Eller vad är det här för en grej? Kommer jag härifrån kanske? Kommer inte ihåg, för länge sedan. Det här är ju ingenting. Det finns säkert någon guide, men jag... Det är ju ert jobb! Hjälpa mig och peta mig åt rätt håll. Här liksom, vad är det här? Don't be seduced by the power of the ogres. Jag vill jättegärna veta. Att vira omkring så här är bara jobbigt tycker jag. Bara liksom vilket håll jag ska åt räcker. Ja, jag har en cool båge. Det stämmer. Jag vet dock inte riktigt vad jag ska göra med den. Något som är i min väg. Vad skulle det vara?
Men det stämmer ju. Bågen är ju liksom key item som jag har som jag inte använt än. Jag har ju en tanke. Och det är den här. Det är liksom det enda stället som jag har som jag inte har kunnat ta mig vidare på. Detta här stället. Nej, och det var ju inte rätt då. Några andra ställen har jag liksom inga... Nej, du får ge mig medel, jag tror. Jag gillar inte att sitta fast. Det är ett tråkigt stream. Det vill jag. Då vet jag precis vart jag ska gå. Jag har inte in hit alltså, men jag vet vart jag ska gå. Snyggt. Oliv. Oliv snyggt. Så kan det vara. Jag gillar bara gröna oliver för övrigt. Jag gillar inte de svarta. Jag tycker de smakar äckligt. Liv då. Ja, de påminner absolut om moblins. Då ska vi se om vi kan hitta dit då. Det är väl in här va? Folk. Jag var ju till och med vid den där stora grejen. Ja. Ut här. Hit in jag. Nu ska vi se då, om vi kan använda... Jag var ju här och bröt runt. Det är 20 år gamla spel. Ta den dubbelgrejen i ögat. Det är som att göra så här. Tryck då. Du kan.
pathetic human worm. Impressive you've come this far, but ultimately futile since your journey ends here. Only demons can enter. You. Why don't you go back to playing with your worthless little toys? I have no time for you. What did you say? How dare you? A mere human mock me? Fine then. It's time for you to fight my greatest creation! Come on, Sylvan! Aha. Det är det enda tonläget han har. Marcellus. Aj. Upp och back. Aha, den. Du vill inte blocka den. Yeah. Ska vi frågan då, var har jag sparat? Jaha, här. Det är ju alldeles lagom. Shao Kahn, ja. Det var likt. Vi ska se vad det var här. Jag tänker ta en save state. Efter att vi har sett alla dessa jävla filmer. Så Marcellus gör alltså attacker där han knuffar mig som jag inte kunde dodga. Eller blocka. Slår på mig när jag ligger ner. Har sköld. Så jag måste försöka hitta ett hål. I rustningen helt enkelt. Jag har fortfarande inte riktigt lurat ut den här R1-stance-grejen. Ja, jag kan gå i sidled på den, vet jag. Impressive you've come this far, but ultimately futile since your journey ends here. Only demons can enter. You. Why don't you go back to playing with your worthless little toys? I have no time for you. What did you say? How dare you? A mere human mock me? Fine then. It's time for you to fight my Marcellus. Creation! Come on, Sylvan! Det är mycket Resident Evil över den där, alltså. Nu gör vi en sån här... Save state där. Det handlar inte om fusk, det handlar om att inte behöva titta igenom unskippable cutscenes. Det är det enda där. Okej, den går inte att blocka alls. Jag vet vad det är den här. Medicin. Jag
Jag måste sprätta där så att jag kommer upp. En samurai tyrant, ja? Precis för det. Töntiga jäkla lockkanal då! Nu måste jag ta lite medicin igen. Jag behöver förstå den här fighten lite bättre. Den tycker jag är orättvist. Flytta på dig! Kommer den där? Eller, nu har ni ingen sköld kvar. Nu ska vi ta en liten... Yeah, den gjorde ont. Med dig. Ställ dig upp. Ja. Se han nu. Ja. Yeah.
övertygad om att man borde stanna på honom. Lite väl många mediciner tycker jag att jag använder, men ja. Jag får säkert lite fler medicin. Nu ska vi kolla om det fyller på alla svärd vi gjorde. Där ligger någonting. Arkwell map. Oh no. Hands. Jag har ingen mer medicin att göra. Ja, det är nog det. Har vi några key items kvar? Vad ska jag göra med den här egentligen? Det var liksom bara one time ju. Någonting här. Ja, nu är det cirklar i helvetet också. Ja. Åh nej, Dagmas monster. Var det här? Nej. Bara mörsar ner här. Vad är det? En demonröv. Släpp in! Men nu springer vi. Skit i det här! Hör du det, demonjävel? Eller? Nej, medicin, det är... Tack. Tack. Nu har vi 7 medicin. Nu känner jag mig lite... Nu känns det mer bra. Det känns väldigt, väldigt bossigt här nu. Just det, organdekorationsgrejen är... Fortinbrass. Jaha. Vad är min människa för en människa egentligen? Ja,
King of Demons, welcome to our little ceremony. Come here, Nobunaga. Drink her blood from the Grail of Despair. Do it. Ja, det är han som fick pil i strupen, ja. Det är så det ser ut. Stopp! Han har ett öga som näsa. Jag ska dubba det gamla fina Kung Fu-filmer. Jag ska bli rädd för ditt skrik, eller? Nu kommer en save state till, men det är ju för att det var dessa jävla cutscene som inte går att hoppa över. Save state. Stopp. Släpp mig! Ät mig inte! Ät mig inte! Ja, det var bra. Äsch då! Bra, man slår åt rätt håll också. Ja, då får vi ta en medicin igen. Oj. Ajja! Men vi använder den här för att den är ju level 3. Yeah.
Det kom laser du kan. Förra bossen var ju mycket svårare. Frågan är vad som hände med han Frankensteins monster. Han som hade skapat den här förra bossen. Och vad hände med han som fick pil i halsen? Ogerhandsken blir svinarg nu. Det glod på sig. Då växer håret. Är det en sån handske jag ska ha för att få hår tillbaka? Precis där de har honom. Man ska inte bli förälskad i kraften av den här handsken. Där är ju han. Pil i halsmannen. Halsmandelmannen. The demon's ambitions were shattered by the hand of Samanosuke and his friends. However, when Yoshitatsu Saito died the following year, his feeble-minded son, Tatsuoki, became the Lord. At that time, Oda's army returned to Mino Province and conquered the Inabayama Castle, putting an end to the history of the Saito family. However, it is unknown as to whether demons were involved. Fattar inte riktigt storyn här. After the downfall of the Saito family, Princess Yuki went to stay with a family friend, the Baron in Sakai Province. His name? Sokyu Imai. Jag vet inte vem Saito är. However, in less than a month, she would leave. With Sokyu's blessing, she left in a ship to see the world. On Samanosuke's advice, Yumemaru accompanied her on this journey. On the other hand, Kaede desperately searched for the missing Samanosuke, but never found him. In the following year, Mitsuhide Akechi employed her as his agent. She continued her job until she died 14 years later in a war at Yamazaki Province. As for Samanosuke, jag har sett det här alltså. No one knows what happened. Avslutat spel på. Konstig pacing i hela slutet här kände jag. Jag gillade på flera Keiji Inafune alltså. Inaf King, Megamans pappa. Det är han som gjort det här.
jag gillade många delar av det här spelet. Det var också weird på sätt. Ganska kort. Vad hände med den här bron till exempel? Som jag skulle kunna... sa att här kan man inte gå förbi. Här skulle du behöva hissa ner den här hängbron. Det kunde jag inte göra. Ja, det var definitivt ett stort minus. Nu blir jag lite sugen på hur undrar hur de andra spelarna i serien är. Det finns väl 3 stycken Onimusha på PS2 tror jag. Nästa spel jag ska ge mig på är ju Dark Souls 2. Där ska ju samtidigt göra podcast med Pajlen. Måste ju ha alla From Software-spel måste jag ha gjort podcast om. Så det kommer bli en podcastserie. Får se när första streamen blir, om den blir eventuellt. Jag tror att den blir på söndag. Söndag förmiddag. Tror jag. Men jag kan inte lova. Men det ser ut så. Fröken Orange klarar sig. Men pappa Alexander, jättekul att jag äntligen fick spela det här. Det är sånt spel som har legat ända sedan man läste typ Superplay och läste om det här när PS2, i början på PS2-eran. Så det var så här, någon gång borde jag ta mig igen det här, men det har aldrig blivit av. Och det hade antagligen aldrig blivit av om det inte var för din förtjänst här nu. Och nej, du hade ju faktiskt jättelite kvar, om jag ska vara ärlig. Det känns som att det finns mer här i som jag inte hittade. Kul också att jag spelade hela spelet utan att skjuta en enda gång. För den gången jag testade att skjuta så dog jag ju. Sen struntade jag i det. Så att jag har inte skjutit pilbåge eller muskelunder en enda gång. Jag har inte använt R1 en enda gång. Förutom när jag testat lite så har jag gjort. Det blir ju bra då. Men ja, Dark Souls 2 kommer att bli rullandes ett tag framöver. Jag tror, beroende på hur mycket tid jag får loss att streama på, att jag kanske mixar upp det med lite kortare spel samtidigt. Spel som jag kan klara på i en sittning. Jag har ju tänkt att jag ska börja titta lite grann på, som sagt, Disney Dax 2. Det är alltså Jimmy på 32-bitarspelen. För det som inte varit med här förr så körde jag ju projekt Disney Dax i förra, inte nu i somras utan sommaren innan dess var det. Så sommaren 2019 då spelade jag alla 8 och 16 bitars Disney-spel som jag släppte. Ja, på NES, Master System och så var det ju Mega Drive och Super Nintendo. Där körde jag alla Disney-spel som fanns. Det finns till dem. Så Disney Dax 2 kommer ju bli intressant, för det blir ju PlayStation och Game Boy Advance framför allt. Tailspin till Mega Drive var ju ett av de sämsta spelen jag spelade under hela den grejen. Tailspin till NES däremot var ju roligare. Jag har inte spelat Hercules till PS1, men jag vet att många gillar det och jag har tänkt att gräva upp den svenska versionen av det, såklart. Så det ligger där. Precis, Hercules. Om jag hittar några exklusiva Sega Saturn-spel så kommer jag spela dem också. Jag skulle säga att Dreamcast sen tillhör ju sen nästa era, alltså samma era som det här spelet. N64 måste vi också räkna in i den eran. Eventuellt Neo Geo, men jag tror inte det finns några Disney-spel. Jag vill också kunna titta över om det finns några Disney-arkadspel i den här svängen. Jag måste sätta mig ner och göra min läxa. Förra gången när jag gjorde Disney Dax 1 så fick jag ju liksom sitta och bocka av en lång lista på spel. Jag tror det blev så här 36 spel eller något sånt i slutändan.
Jag är lite rädd för att spelen nu kommer vara lite längre. För i första Disney Dags, där kunde jag riva av 3 spel på en sittning och sånt. Samusuke lever! Så antingen spelar man som honom i 2:an eller så är han bossen. Sista bossen i 2:an, gissar jag. C-rank. If you save this game data. Special trailer. Vill du se vad den? Ah, oh, för fasen, save. Save completed. Jean Renault, är han med där? Shit. Special feature. Special trailer. 10 years have passed. A new hero arrives with the power. Vad är det här trailer för? Onimusha lives. Vem är Onimusha? Okej. Okay. Ja, intressant. Jag är som sagt glad att jag spelar. Så, men vi säger väl tack och hej där då. Så får ni ha en fortsatt trevlig kväll. Så ses vi igen troligtvis på söndag. Håll koll på våran Svamprikets Discord. Annars så skriver jag alltid, så fort jag har bestämt tider, så skriver jag alltid det i högerspalten på svampriket.se. Och jag tror just nu så kan man bara se den via, om man loggar in via hemsidan. Vi har ju skaffat en ny sida nyligen. Jag tror inte man ser schemat i mobiltemat. Jag var spräck. Men fortsätt trevlig kväll. Puss och hej.